Hur tränar man hundar egentligen? Vad ska du alltid ha han? Det är orättvist, jag vill också ha bacon. Du tänker inte ge mig den jag säger till dig. Jag vill ha den här. Den här. Åh, duktig pojke. Och den vill jag ha här. Den här. Tack. Inte den. Ja, du vill bara göra bara för att. Bara för att du ska vara tråckskallig. Den här. Det är fortfarande den. Yeah! Det är pojke! Så om du inte vill gå på gymmet, kan du tänka dig gå på pilates? Inte? Yoga? Vill du gå på pilates? Jag tror att du sticker.